Övärlden-serien av Ursula Le Guin. Övärlden-serien är en av de bästa fantasy-serier som har skrivits. Bland den bästa fantasy som skrivits. En av de mest värdefulla fantasy-serier som har skrivits. Och en ruskigt bra svensk översättning dessutom. Och den gör en lycklig när man läser den. Hallå, välkommen till Fantasykanalen. Idag är jag taggad för att vi ska prata om en av mina favoritbokserier inom fantasy. Men innan vi går in på det och varför den är så bra så vill jag påminna dig om att prenumerera på kanalen. Så får du, och klicka på den lilla klockan också, så får du notiser när vi släpper avsnitt om din favoritbokserie. Om det nu sjukt nog är en annan. Men vi ska prata om Övärlden av Ursula Le Guin. Och med oss för det så har vi Pontus och Stefan. Hallå! Hej! Hej, berätta för mig om Övärlden. Vad är det här för verk? Ja, det är så mycket att säga och det är så många böcker. Men vi kan väl börja från början. Det tycker jag. Ja, 1968 får Ursula Le Guin uppdrag att skriva en bok för ungdomar. Mm. I fantasyform då. Och det gör hon i form av den första som på svenska får titeln Trollkarlen från Övärlden, The Wizard of Earthsea. Underbar bok. Mm. Där får vi för första gången dyka ner i övärlden, en helt fantastisk plats som består av en massa öar i ett stort, stort, oändligt hav, antagligen. En värld där det aldrig är en bättre idé att skaffa en häst än en båt. Och bara det, är det, du har. Det är uppfriskande, om det inte annat. Det är en annorlunda värld där du har mycket mer inspiration från antiken i allhetens namn. Mm. Brons är det stora materialet, inte järn och stål till exempel. Det är mycket mer lågmält, vi får aldrig se några enorma arméer och fältslag på det sätt du får i andra böcker. Och sen har vi en handling i själva boken också. Huvudpersonen är Ged, eller Svarvhök som man kallar för, att man använder inte sina sanna namn så där hur som helst. Och Svarvhök visar sig ha fantastiskt stora magiska krafter. Han blir upplockad i sin lilla ödmjuka by av en trollkarl som bestämmer sig för att Ged behöver gå i trollkars skola på ön Roke. Så här har vi liksom den första trollkarsskolan som slår igenom stort. Mängder av år innan Harry Potter ens är född. Precis. Så första boken handlar mycket om trollkarlsskola, hur Ged lär sig magi, vilka misstag han begår och hur han sen som ung trollkarl försöker att slå igenom. Han slåss lite mot drakar, han flyr från uråldriga krafter och sen inser han att han på något sätt måste hantera det här misstaget han begick. Mm. Så det är liksom första boken, första berättelsen om Ged. Mm. Och så får man följa honom genom serien där han då blir äldre, mäktigare, ut på rädda världen uppdrag. Och så småningom blir en bifigur snarare än någonting annat och andra personer tar över. Och så småningom så förändras liksom hela världen i vad som sker. Mm. Första boken är en typ av bildungsroman. Liksom. Det handlar om hur han växer upp och blir någon annan än den han var när boken började. Och det är ett format som flera av de andra böckerna också följer. De första tre handlar om Ged, men bok två och bok tre får vi se honom utifrån. Via någon annans perspektiv. Så det är en ny ung person som möter honom när han är 30. Kanske i bok två och i bok tre är han gammal erfaren ärkemagiker. Mm, så att det går tid däremellan verkligen. Mm. Och jag tycker det är intressant för den första boken är i alla fall till 3/4 ungefär chansar jag på är ju en ganska vad vi ser idag som en ganska typisk fantasyäventyr. Så här, en ung person upptäcker sina krafter, går i skola, liksom skickas ut på äventyr utifrån det på något sätt. Och de andra är ju inte riktigt, mer eller mindre är de något annat upplever jag, än det här prototypiska äventyret. Och som sagt, den första stämmer inte riktigt in i det heller med tanke på hur det går framåt slutet. Men stora delar skulle jag säga är ändå ganska prototypisk fantasy liksom.
Och det är väl det som är vad den här boken, eller de här böckerna, har liksom bidragit med till fantasygenren. För att första boken kommer 68 och så kommer då de andra två kommer 70 och 72, ganska snabb följd där. Och sen är det länge det som finns, trilogin om övärlden, till 1990 när Le Guin har börjat inse hur fantasygenren har utvecklats under 70- och 80-talen. Och också hur hon själv har utvecklats. Och det hon har skrivit visar sig vara en väldigt patriarkalisk värld. Fokus på männen och kvinnorna och är någonting som skjuts åt sidan. Ja, precis. Så hon börjar då i fjärde boken som heter Tihanu att undersöka den här dynamiken och undersöka vad är kvinnomakt, om det är det som är mansmakt. Och sen dröjer det ett tag till och det kommer en novell 1997 som blir liksom en brygga till nästa två böcker som kommer 2001 med dels en samling av noveller som liksom bygger upp mot den här sista romanen i serien. Och så är den sista romanen En annan vind där hon drar ihop alla trådarna och dessutom på något sätt visar att det är den här formen av världen som jag faktiskt vill ha. Men hon följer fantasyutvecklingen och fantasyutvecklingen följer henne också. Så man ser att det här hänger ihop. Vill man ha fantasyhistorien i ett nötskal fram till 2001, då är det övärldens serien man ska läsa. Men man behöver ju inte bara se den ur ett litteraturhistoriskt perspektiv, även om det är jätteintressant det också i sig. Men det som sög in mig när jag läste den första gången som kanske 12-13-åring i mitt väldigt nötta exemplar från En bok för alla, det var just hur magin fungerar i övärlden. Ja. För här har vi i princip ett enda långt glosförhör i, jag vet inte hur många år han går i skolan, allt det tonåringar drömmer om. För det som ett långt glosförhör. Ja, klart. Vad hade ni för blandning? Nej, visst. Absolut. En något annorlunda. Det som får magi att fungera i den här världen är att man lär sig det magiska språket. Drakarnas språk, det sanna språket. Det de rätta namnen. Har många namn, så. Det var ju det som, eller jag tänker det hänger ihop med det i Stefans synopsis. Att Ged och Sparvhök är två namn på samma person. För man avslöjar inte det äkta namnet bara så där. Liksom. Exakt, och det är också därför drakar är så viktiga i övärlden. För det här är deras naturliga tungomål. Drakar är de enda som kan ljuga på det sanna språket till exempel. Det kan inte människor. Men när du lär dig det sanna namnet på en person, en pryl, ett träd, då har du makt över det. Och varje liten sak har ett sant namn. Så inte bara har det här trädet ett namn. Varje löv på trädet har ett unikt namn som inte återkommer när det kommer nya löv nästa år. Utan varje löv liksom. Och så vidare och så vidare. Så ju mer namn du kan, ju mer specifik kan du vara, ju mer makt har du. Och det där tycker jag är ruskigt fint att se. Och det där tycker jag är så spännande också, det du är inne på, att varje litet löv varje säsong, det är ju någon slags liksom, holistisk syn på världen som kommer fram i det också. Som man inte stöter på varje dag, tycker jag i alla fall. Nej, absolut. Ja, det finns en underbar scen när Sparvhök sitter där och på något sätt försöker plugga in namn. Och så tänker han sig, ja men om jag nu skulle vilja använda min magi för att påverka hela havet, ja då finns det ju ett ord för hav. Men det är på något sätt havet förutom allt det andra som också har namn. Alla sund, alla vikar, alla stränder, alla små uddar och skär. Allt det har sina egna namn. Så att om man vill påverka allt så måste man kunna namnge fullständigt alla de här i hela övärlden. Vilket naturligtvis är fullständigt omöjligt. Så det finns en begränsning inbyggd i systemet också. Att man kan inte helt namnge allting komplett. Så är det. Och det är ju också någonting som är ganska, hur ska man säga, magisystemet i sig är ganska neutralt i första boken. Det har sina begränsningar, det har sina djup, det är lätt att förstå liksom. Men sen kommer du till bok två när vi har en ny huvudperson som blir av med sitt namn, det första som händer. Just det. Hur funkar hon i en värld där du är ditt namn? Om du inte har ett. Det
det är så häftigt. Det är jättespännande. Och det är också där jag tycker att Le Guin liksom börjar göra nya utforskningar av sin värld. För bok två i synnerhet tycker jag fångar introspektion på ett väldigt fint sätt. Och i någon mån klaustrofobi. Mm. För huvudrollen där dyker senare upp i Tehanu, bok fyra, som åldrad änka. Oh, men bok två är en ung flicka som har blivit plockad från sitt hem, instängd i gravkamrarna på Atuan, som boken också heter. Och där är hon fostras till att bli en översteprästinna, men hon kan inte fly. Det är en väldigt grym värld som kommer fram i bok två. Och det är verkligen så här, hur steg för steg. Först får hon vara fri på ön. Sen får hon vara fri på det här lilla tempelkomplexet. Sen får hon inte lämna inre murarna och så vidare och så vidare. Så klaustrofobin som kommer där är helt fantastiskt skildrad. Inte bara hur hon är fångad fysiskt utan också psykologiskt. Vad det gör med någon som borde få ut och sprida sina vingar. Liksom. Verkligen. Det intressanta med Atuan och Thénard också är ju att... Thénard är huvudkaraktären. Thénard är huvudkaraktären där i bok två och fyra och bitvis i bok fem. Just det. Och det som är intressant där är att hon är vit. Hon är vithyad, ljushyad. Mm. Och det märker man redan i första boken. Det som händer är att vi har en ö och en övärld med mörkhyade personer. Mm. Och de ljushylta är the bad guys. Mm. Det kommer vad som skulle lika gärna kunna vara orker eller troll eller vättar. Mm. Men nu råkar vara någon slags ljushyade krigare som kommer och skövlar Geds by. Så att hon vänder på det där. Och det har ju blivit problematiskt ibland när det var någon filmatisering som inte helt hade förstått poängen. Kan man väl säga. Vilket gjorde henne något. Upprörd. Ja. Och rätta mig om jag har fel, men visst är det så också att men det är liksom en mängd olika folk på de olika öarna. Så det är inte heller att de har liksom samma nyans allihop, utan det är en mångfald av olika folkgrupper som det skrivs om, vill jag minnas. Och i övärlden finns ju också många olika riken. Det är inte så att du har en kung för hela övärlden, även om det naturligtvis finns en kung som kommer tillbaka till en tom tron på fantasy-standardklassikervis i en av böckerna. Men han blir inte kung omedelbart över hela världen och alla kända öar, utan det är en annan historia. Precis, det är en annan historia. Jag tycker det är så... När jag läste den här för inte jättemånga år sedan tyckte jag det var så uppfriskande att läsa om en liksom fantasyvärld med massa olika liksom riken, massa olika liksom små fraktioner, men allt är liksom skeppsburet, det är på havet, det är öar. Det blir en så annan stämning än när allt är i skogen, om man hårdrar det lite. Precis, men också det att det blir så småskaligt. Du får inte plats med ett gigantiskt fältslag på ett gäng båtar, liksom. Utan det är... Det kallas sjöslag. Tekniskt sett ja, men det förekommer inte i böckerna. Utan det är lågmält våldsamt på ett annat sätt. Som är mycket intressantare. Ja. Och jag tycker också att en stor del av behållningen med hela boken är just den här lågintensiviteten. För även när det handlar om de största liksom, rädda världen-grejerna så lyckas Le Guin fånga ett nästan mytiskt språk. Mm. Det är väldigt utzoomat, det är sparsmakat. Det är lugnt i någon mån. Liksom. Mm. Inte sävligt, men det är inte panikstress i detaljer. Liksom. Det är inte smulstigt. Nej, precis. Utan det är ödesmättat på något sätt. Mm. Just det. Hon har ju åsikter om hur ett fantasyspråk bör vara som hon gav uttryck för i en fantastisk essä som heter From Elfland to Poughkeepsie. Som är väl värd att läsa, där hon verkligen läser lusen av de här som försöker att stoppa in en massa these och thous och hithers och thithers och sådär. Och så småningom hur det bara blir mer och mer fel i de där Nej. Rättframt språk, ett språk som är byggt för sitt syfte, och det här språket är byggt för det här syftet, det funkar precis. Jag vet här. Inte om du har tänkt på det, men det som påminner mig närmast i språkmängd är faktiskt Mikael Ende och den oändliga historien. Det är också sådär, hon kan beskriva en hel ö med två meningar och så fattar man allt. Mikael Ende är samma sak när Atreyu är ute och reser och bara springer förbi någonting som man förstår är en hel bok i sig på två meningar. Det är den känslan jag får här också. Mm. Det är en väldigt bra parallell. Jag hade inte tänkt på den, men den är jättebra. Mm. Vilken kvinna hon var, va? Ja. Ja. Jag tänkte säga att just den här
Den här volymen kom ju för ett par år sedan. Men den här boken är alltså samlat allting som är skrivet om övärlden. Den är illustrerad av Charles Vess som samarbetade jättenära med henne. Så att det är också bilder som är godkända av Le Guin. De jobbade tätt när det gällde till exempel hur ska drakarna se ut. Just det. Han fick liksom rita om och rita om och rita om. Och det här är liksom hennes vision bokstavligen också lite grann i bildspråket. Underbart. Och sen finns det ett antal texter insprängda i det här som liksom förklarar hur de här böckerna hänger ihop, hur hon tänkte när hon gick över från den ena till den andra. För det är ju det här enorma tidsperspektivet som vi ändå pratar om, alltså 68 till 2001. Och faktum är att de två första novellerna här är från 1964 till och med, ytterligare lite längre. Och där kan man liksom följa hennes utveckling. Mm. Så visst, den här gör att man får ont i handlederna när man läser. men den är värd lite grann ändå att ha för bilderna och för de här kommentarerna som ligger emellan. Mm. Och en möjlighet att läsa det i den ordningen som Le Guin ville. Just det. Och jag tror också det finns en väldig poäng att ha tillgång till dem. Ja, men essäer och diskussioner som är med. För när du har den samlade volymen får du inte den tidshopp som är mellan 72 och 90, mellan bok 3 och bok 4. För har du de tre och har haft i huvudet i 18 år och tänkt på innan du får bok 4, då har du ett annat perspektiv än om du bara läser dem i rask följd, liksom, tänker jag. Mm. För det är en väldig skillnad på bok 4 och de första tre. Verkligen. Där verkligen börjar hon ju i princip att dekonstruera sig själv på ett väldigt fint sätt. Vad händer efter att du har gjort allt det stora episka här i världen? Du har räddat världen. Du har flytt från monstren, men inte bara det. Du har också, ja, du har skaffat till dina barn. De har flyttat hemifrån. Mm. Allt går väl rätt så bra. Du är vad händer då? Ensam änka och jag hopp. Nu då? Vad nu då? Liksom. Ja, men jag älskar fjärde boken. Den var någon slags, jag kan inte beskriva hur, men det var någon slags ögonöppnare för mig. Så här, och det här kan man också skriva om och det är fångande liksom, på något sätt. Ja, upplösningen var också rafflande, tyckte jag, oväntat nog. Det är ju också, om man nu ska prata om den här, vad den har för plats i fantasyhistorien. Ja. Där har vi ju den första stora romanen som slår igenom med att fantasy inte behöver vara tegelstensromaner. Ja. Just det. Det behöver inte vara stora fältslag. Det behöver inte vara rädda världen. Det går att skriva om människor. Mm. Och det, en av sakerna som den förändrar, och det ser man ju på 90-talet, så kommer det väldigt mycket. Dels naturligtvis Harry Potter. Mm. Men också när fantasin som plötsligt börjar titta på människorna istället för att titta på fältslagen. Då. Mm. Precis. Just det. Det finns ingen ring i Tehanu som ska slängas i en vulkan för att rädda världen. Världen är räddad, fine. Vi lägger det bakom oss, vad nu? Ja, det är så uppfriskande tycker jag. Men den är ju min favorit. Har ni några favoriter av böckerna? Jag stämmer in med att det är bok 4 och bok 2 också som är mina absoluta favoriter. Men jag är väldigt förtjust i den typen av introspektion man får fram där. Det är inte bara att du lever i den här fantasyvärlden, utan vad gör det med dig? Liksom. Det tycker jag är ruskigt snyggt gjort. Mm. Och även språket i tvåan är ju fantastiskt, just hur hon fångar klaustrofobin där och hela tiden bara kommer närmare, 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 närmare. Sen dyker Ged upp och kanske är det en väg ut, kanske är det bara en till sak som blir ett hot som trycker åt det ett varv till. Ruskigt bra gjort alltså. Jag kan egentligen bara hålla med, men samtidigt så känner jag att det är jättesvårt, därför att det finns någonting i drivet i den tredje boken. När världen är på väg att gå under på ett ganska lågmält sätt. Och två personer, en pojke och en äldre man, ska ut och på något sätt försöka göra någonting åt det. Mm. I sin lilla båt. Ja. Och de vet inte egentligen vad det är de ska göra någonting åt. Bara att allting går fel. Just det. Och den slutar också med en kort visit i ett av de bästa dödsrikena som fantasygenren har erbjudit. Jag har nämnt den redan i ett annat avsnitt. Men det är verkligen en episod som jag älskar mer än någonting annat. Så att om jag liksom inte skulle plocka en hel roman över världen. Utan en scen. Ett avsnitt, ett kapitel.
kapitel så är det det kapitlet i dödsriket där. Mm. Då måste jag ju få flika in och säga, ska vi prata detaljer så är ju varje gång drakarna dyker upp i övärlden är alltså high point of my life. Yes. För det sätt Le Guin skriver fram drakar, framförallt i bok 1 och bok 3, är så vansinnigt bra. Den här typen av enormt väldiga varelser som inte bara har helt andra perspektiv än du utan verkligen är, hon fångar essensen av något annat på ett helt fantastiskt sätt. Den förkroppsligade girigheten och elakheten, men inte nödvändigtvis för att de är elaka med sitt perspektiv, bara med vårt. Ja, alltså. Ja, människorna är så små för de drakarna, ja, och det märks. Liksom. Samtidigt som den sista romanen naturligtvis också vänder på relationen mellan drakar och människor. Såklart. På ett väldigt, väldigt elegant sätt. Och det är väl det jag känner att de två böckerna som kom 2001, det var verkligen att ta världen och bredda den och ge den djup. Mm. Och så plötsligt det man trodde sig veta om världen blir någonting helt annorlunda. Utan att bryta mot någonting av det som har sagts tidigare. Man hittar liksom vägar och luckor och möjligheter. Jag skulle vilja ta henne som spelledare i ett rollspel. Skulle du säkert. Och vi skulle kunna stå här hela dagen. Men det har vi inte tid med. Men en mening, varför är det här en sån klassiker? Den visar dels hur man kunde skriva en ganska kortfattad, världsförändrande berättelse i de första tre böckerna. Och sen visar den vad man kan göra mera med fantasy förutom att göra den här episka Tolkien-varianten. Och hur man kan göra ett epos lågmält. Snyggt. Om jag måste peta på någonting så är det nog att jag får lyfta språket i så fall. För jag håller helt med dig om vad du säger. Men jag tycker att hennes språk är vansinnigt bra. Mm. Just hur hon fångar det här mytiska, kortfattade, ofta karga språket. Mm. Men ändå får hela världen att leva genom det. Mm. Och det har också våra svenska översättare fångat jättebra. Så det här är en bok, ja, en boksvit jag verkligen kan rekommendera i översättning. Absolut. Sven-Christer Svans översättning av de tre första är... Det var långa meningar av er, men tack så mycket. Vi verkar ha en enig panel om att man ska läsa Övärlden, helt enkelt. Har ni gjort det? Håller ni med eller håller ni inte med? Lämna jättegärna en kommentar så vi får något att fightas mot. Vi håller ju med varandra alldeles för mycket här. Som sagt, lämna gärna en kommentar. Följ oss på Instagram, där heter vi Fantasykanalen. Och prenumerera som sagt på kanalen så håller du koll när vi släpper nya grejer. Så ses vi i nästa avsnitt. Klippity klippity.